Till och med när du spelar med mig. Ja, jag märks inte. Helt plötsligt så lyfts grejer. Märtsi! Vad heter Eminems barndoms vän som dog 1926? Han heter typ Butt eller Fart eller sån här skit. Kali Proof Doom. Ja, Proof, så var det. Proof. Kunde vara det. Oh my god. Jag kan inte se något. Jag har tår i ögonen. Jag måste verkligen stå och fixa mina ögon nu. Det där får vara en highlight på streamen, bro. Herregud. Nej, vad säger du? Vad säger du? Det var Proof, så var det. Oh my god. Åh, oh, mina ögon. Oh shit. Fuck. Damn. Vilken idiot, alltså. Han hade typ Butt eller Fart. Det var Proof Bar. Oh shit, är det en där granat? Seriöst? Åh, bonus package. Tänk om det hade varit den som du ville ha. Ja, den hade blivit sne. Oh shit, den här är 2 miljoner gånger. Oj, han är legendary. Men, what? Du är så jävla fart. Jag är så jävla snabb, alltså. Du är så jävla fart behind. Oh shit. Han hade Butt eller Fart eller något. Det var Proof. Ja, det är Proof. Vad fan fick jag det ifrån? Vad heter han som var Joker förut som dog? Heath Ledger.